بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنه سبحانه وتعالى خلاص استنار بسم الله جزاكم الله خيرا. طيب يا إخوان يقول سبحان الله يا برد استنقذ كملوا سوي الدعاء في المسلمين الآن داكم يتميك ودبا يجلس سوي بومين ين الدعاء دم فصلا دس دعاء دم أكسبتيراس الله كان بيله يا إخوان يا فروجر يا فروجر أم إنس مرة بدي أقول إيش لك كاني اللي أنت أنا لقيت دم فصلا دس دعاء أكسبتيراس تمام نبي الدعاء في دي خال يا دعاء في دي فاميل يا دعاء في مسلم أنا بعد الأبد فيس مونا مسلم دم أنتس إن هاد تranquility أسو لون روس وفي هاد إس فري إبلام شوني دم لبي إكليج دم لبي مسار دم لبي فاتي دم دكان الدعاء في دم åtminstone det är någonting, gör någonting. Det finns de organisationer som hjälper handla med bidrag och annat och bistånd och mat och så, och kläder, alhamdulillah. Men du, om du inte är med i något, gör åtminstone du'a. En fråga. Var det min lektion? Nej. En fråga. Ett du'a, nämns det i Koranen ens någonting om du'a? Finns det med i Koran? Räck upp handen som vet, ja. Ja. Alla kan inte arabiska, jag bara. Jag sa alla kan inte arabiska, svara på svenska till folk. Nej. Finns det i Koran att du'a nämns det i Koran? Ja. Du sa na'am. För att vi är vana att säga na'am, na'am. Men många, vadå na'am? Många kan inte ens veta vad det betyder. Eller hur? Bismillah. En du'a. Är det ibadah eller inte? Är det dyrkan eller inte? Läger du vad heter du som är Adam Bilal? Nej. Jag ska säga att han är namn. Ja. Här är den. Glöm inte efter lektionen. Kan man, får man göra dua? Kolla. Jag gör dua till Allah. Sen ibland också gör dua till någon annan Allah. Typ en ängel, en profet, ett sändebud, abror. Nej. Att göra du'a till andra än Allah, är det haram? Alltså så haram, du får synd. Eller är det kirk billah, avguderi, den största synd som finns? Kirk billah, att man begår avguderi, den största synden som finns. Här är du ändå nära. Vad är nästa fråga? Jag vet inte. Okej. Vad berättar du? När jag gör du'a min bror, vad heter du bror? Nabil. När jag gör du'a, måste jag ha uppriktighet? Ikhlas. Jag kan inte göra något ord på svenska. Jag måste man ha eller inte? Khalas. Här då. Den här. Efter. Jag var på att ta slut. Tayyib. En du'a. Innan vi börjar fråga, jag bara frågar svar. Du'a. Är det en liten dyrkan eller den värsta dyrkan i vår religion? Jag syns en enorm dyrkan, enorm ibadah. Ja. Stor ibadah. Kan du bevisa? Jag nämnde den, men det inte måste. Du har vunnit den ändå här, men kan du? Profeten Hassan sa att du'a, det som är dyrkan, ibadah. Subhanallah. Tamam. Khalas. Ska jag spara dem? En fråga. Ja, jag får kallas fort. Det jag gör du'a. Om jag har på mig till exempel haramkläder, jag köper harampengar, jag äter haram, jag säljer droger, jag käkar. Jag gör haram och äter haram och mitt liv är haram. Kan det hända att min du'a inte accepteras? Idris.
Nu ditt namn jag har sagt det, du måste svara rätt, annars Idris från Lysby också. Till allihopa. Ja, det kan hända att det inte accepteras. Jag vet Idris, han vet, han har hört hadisen 100 gånger också med oss. Hadisen Arbi Nawi, en man han gör dua, ja Rabb, ja Rabb, han ropar ut Allah. Också han gör dua som man ska göra, han tar upp händerna och säger ja Rabb, han ropar på Allah. Men han äter haram och klär sig haram och hans liv är involverat i haram. Det får han också. När man gör dua, ska man tro gott om Allah? Det här, du kan till och med chansa dig till ett rätt svar. Iman. Ja. När man gör dua, ska man, det här är allt jag pratade om förra gången, då går det en situation. När man gör dua, ska man sedan testa sig fram i dua? Kanske Allah svarar, inte svarar, kanske han hör, inte, kanske inte. Jag testar, Allah ge mig en bil, alltså, om du vill ge mig en bil, om du vill, yani, om du kan ge mig bara sådär. Ha? Ja, men du ber, men du tror också på att Allah besvarar. Inte så här 50-50, kanske Allah besvarar eller inte. Jag testar i alla fall. Jag förlorar inget på att testa, Allah förlåt mig. Nej. Nu, jag ska fråga er en fråga, det var inte min lektionen. Många gör ett stort... Nu jag håller på att säga svaret. Ni vet ibland när jag gör dua, jag säger till någon, må Allah ge dig jannah. Han säger, inshallah. Är det rätt? Är det rätt efter dua att säga, inshallah? Ja, min bror, vad heter du? Ja? Yahya, är det rätt? Nej, det är inte rätt. Det finns till och med hadith om det. När man gör dua, man ska inte säga om du... Typ, Allah ger mig jannah om du vill. Du gör dua bestämt. Ja, man kan säga amin. Vad det här sista eller de här två kvar? Nej, den där du har delat ut. Har jag delat ut dem här? Ha? Ja. Subhanallah, det är fullt. Khalas. Bröder och systrar och de som lyssnar live nu. Vi har, som jag kommer inte så långt, så jag vill bara nämna det igen, det kommer inte mer. Alhamdulillah, positiva nyheter att islam.nu och imamerna från islam.nu och alla utbildade studenter och alla de här har nu fått kontrakt med att kunna arrangera hajj och umra. I enlighet med Koranen och Sunna. Alhamdulillah. Nu det här året, inte nästa års hajj. Nu. Hajj som kommer nu i augusti, inshallah. Så håll utkik på våra sociala medier. Det kommer komma upp reklam, det kommer komma upp videos. Och ni som är redan intresserade, ni kan ta kontakt med mig, ni kan ta kontakt med oss på islam.nu på sociala medier, skriva, det är bara fråga. Och det kommer finnas olika slags paket för hajj. Redan hajj från 40 000 var. Förstår ni? Det kommer finnas flera olika paket. Som passar olika familjer och olika människor. Någon som har bråttom, han måste tillbaka direkt efter hajj. Någon som vill stanna längre, någon som har mindre pengar, någon som har mer pengar. Förstår ni? 5-star hotell, bästa grejerna. Ingen sån där, hajj inshallah khair, där borta vi löser när vi kommer fram. Ha? Typ, du ska, vad ska vi käka, vi är vegetariska, du kanske behöver något speciellt. Säg, khattakal Allah, yalla, khalas, emshi. Du vet, vissa gör så. De spelar på muslimernas känslor. Du vill göra umra med mig, jag säger till dig, det är lugnt, oroa dig inte. Sen när vi har kommit fram, säger bror, jag är allergisk. Akhi, du är på umra nu, khalas, vem bryr sig om din allergi? Säg bismillah, yani, go with the flow. Nej. Den där stilen är jätteful. Att spela på muslimernas känslor och nu, jag säger till dig, du framför Mecca, klaga inte. Nej, du klagar inte, men du vill veta om du kommer få hotell eller inte hotell eller om du ska äta buffé eller inte buffé, frukost. Ska du stå en timme för att få en shawarma för 5 rial som smakar plast sen? Nej! Förstår ni? Så sprid ordet till alla som ni känner som vill ha hajj och vi kommer anordna umra också, inshallah, bi'innillah. Den där önskar från dig, sprid ordet, gör dua för oss. Bröder, gör dua. Det är en enorm grej. Det är inte vem som helst som kan bara gå och göra en hajj och umra. Vi har fått, alhamdulillah, nu chansen. Jättebra, vad heter det, deal med till folket för att kunna göra hajj och umra. Bröder, alhamdulillah, nu är vi del två av dua. Att dua. Som jag sa, jag gick igenom en bok. Den är med 500 sidor. Den är typ 500 sidor. Så nu vi går igenom superduper komprimerat kortfattat. När man gör dua, det finns vissa saker, viss etik man måste tänka på när man gör dua. För att du, om du vill att din dua ska besvaras, häng med här. Jätteenkelt jag förklarar till folk. Wallahi, inshallah, enklaste man kan förklara. Det finns en viss etik och moral man ska tänka på när man gör dua. 1.
att du ska tro på riktigt att Allah hör din bön, att han hör din dua. Vad är ett? Vad är ett, grabbar? Du ska tro på riktigt att Allah hör din dua. Han sa ett sekunder grann. Ja, du kan säga dina egna ord också, ingen fara. Det är inte så wahje, på riktigt. Du ska tro att Allah hör din dua, verkligen. Han är ensam och kapabel att besvara din bön. Allah subhanahu wa ta'ala nämner i surat al-Naml i dess betydelse. Vem är den som bön hör? Den nödställde som ropar till honom i nöd. Vem är det som bön hör? Det är självklart Allah. Och som befriar den här från det onda som plågade honom. Så när Allah lägger det här som en fråga till folk, men svaret är ju Allah. Det är han som hör den nödställde, den som gör dua, den som ber till honom. Vem är det som hör den här personen? Vem är det som tar bort hans plåga? Vem är det som besvarar hans dua? Allah. Vad var det första, bröder och systrar? Att man ska verkligen tro på att Allah hör ens dua och besvarar ens dua. Och det nämnde jag förra gången, så att du inte gör en gambling med din dua. Kanske Allah hör om han hör någonstans. Nej, det är inte så. Och jag lovar er, när vi står och gör dua och ber, även folk som inte tror, är muslimer, vissa, de vet att vi gör någonting allvarligt. Jag har haft många, flera fall där icke-muslimer har sagt, be för mig. Till exempel, jag fick skjutsit från icke-muslim häromdagen. När ni går in, jag är muslim, en annan bror, när ni går in till kämpingen, glöm inte att be för mig. En annan person, hans chef, sa, nej, han sa till honom, vi ska lite hand. Bäst av allt, jag ska berätta det här nu med dua. I Stockholms universitet, jag berättade några gånger, jag ser den till er också här i Fetjen. Jag gick in, vi hade ett andaktsrum. Alltså det rummet, det är inte moské, det är för alla. En kristen, muslim, jude, yoga, alla som vill be till något, man kunde gå in där. Ni vet andaktsrum på universitet. Jag går in, när jag kom in, det var en kille med långt hår där svensk, han gjorde så här, han satt och mediterade. Han sa vissa ord, jag vill inte härma honom. Okej, han mediterade. Han försökte hitta, du vet, hitta the spirit. Mitt i rummet. Idag, jag hade inte gjort som jag gjorde för 10 år sedan. Det var över 10 år sedan det här. Jag hade gjort på annat sätt. Men den tiden jag tänkte, vem är det? Jag är adan, iqama, jag är ber. Man ska inte göra så här. Det är inte fint. Någon han vill göra sin grej. Låt han vara, stör inte han, du gör din grej. Därför jag säger, gör inte som jag gjorde då. Jag är adan, iqama, jag ber. Efter bönen, wallahi. Han kommer till mig och säger, jag är avundsjuk på dig. Jag säger, varför det? Han säger, du har någonting på riktigt. Han visste, när jag ber Allahu Akbar, det här på riktigt, det här är inte så jag ber och det kommer någonstans bara. Nej, de känner av det. Wallahi, när de hör adhan, när de hör Koran, de hör det här, det är någonting annat. Därför de som Musa a.s. när han kom med magiken och pratade med dem, visste, det här är inte språk, vårat språk. Det här är på riktigt, han är profet, så ni. Subhanallah. Så det första är att man ska tro att Allah besvarar ens dua och hör ens dua. Det andra är att man verkligen har ikhlas i sin dua. Allah subhanahu wa ta'ala säger i surat al-Jin att all dyrkan tillkommer Allah. Därför ska ni inte anropa någon vid hans sida. Förstår ni? Anropa ingen, gör inte dua till någon vid Allahs sida. All dyrkan tillkommer vem? Endast Allah. Så vad är det andra etik och moral som du ska ha i din bön? Att du har, att du endast dyrkar med dyrkan Allah. Och uppriktighet gentemot Allah i din dyrkan. Tu'i. La ilaha illallah. Bara Allah. Ingen annan. Det tredje. Det är att man, när man gör dua. Att man har en korrekt. Jag har inget namn på svenska. Ungefär ett korrekt medel. Man använder sig av i sin dua. Ni kanske hör på arabiska. Folk säger tawassul. Man ska göra tawassul. Det är sant. Det finns en tawassul. Men det finns en korrekt tawassul och en felaktig tawassul. En korrekt tawassul, när du använder ett medel, till exempel, jag säger till dig, vill du att din bön ska besvaras? Det finns olika sätt. Bland sätten är tawassul. Du säger, vad är tawassul? Jag vill göra tawassul. Någon har sagt, gå till en grav, gör tawassul och be via sheikhen eller någonting. Nej, det här är absolut inte. Utan tawassul, till exempel, du ber via Allahs namn. För Allah säger i Koranen, Allah säger i Koranen, وَلِلَّهِ الْأَسْمَى الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا. Till Allah hör de fullkomlighetens sköna namn. Alla vackra namn och speciella namn och allt är perfekta namn, fullkomliga namn tillhör endast Allah. Vet jag honom via dem. Exempel, du vill ha försörjning. Då kan du titta på Allahs namn. Vilken handlar om försörjning? Al-Razak, Al-Razik, okay, Al-Wahab. Jag ber till Allah med de här namnen. Jag vill ha förlåtelse.
طب هي انت بك نام نحضر وما الله في لوتر الغفور الغفار التواب العفو يا بيتي الله بيا دوم نامن في شوني يا بهابر باغليني يا تيتا الله صنع بك الله صنع بك الهادي باغليدر يا بيبي يا دي نامن ده يو كوريكت توسل ذا ات اوف سيت ما كان يرى ان كوريكت توسل بو شباب بار التريدي اتنام يا دعاتي الله وبيل اتنس قبلي بسوارت ات اوف سيت نات ها ان كوريكت توسل ان كوريكت ات كوريكت ميدن نادو يا دعاتي الله فنون كاكومو ستري برور يل توسل سي توسل ما بيل كان سيت في فيسا ميس في شتوت وسن هم بلسي دوميو شرك بالله كان خير اللي دوميو نونتين يبقى انت عطف الشرك اللي كان بول نونتين سوم دوميو سوم ار ان بخون نونتين سوم بار كان بروفيت صلى الله عليه وسلم اللي الصحابة اللي نون هيتا يودا دوم هيتا بول نونت افتر هنا نمين وده فيها ده ار نبيا دعاء ارسفورت الا هنا الله مبريكتي خلاص ده فيها ده دار ات انت استرسا مسوار يبلان دير دعاء لون تيد امونا دونت فرونت بليد سيئة خلاص يا يرد من دعاء يا والله يرد تري دعاء هلا رمضان يا انت فرونت ايه بروفيت صلى الله عليه وسلم هنصا سي صلى الله عليه وسلم يعني حديث سي مسلم اتني كان في صفار اصنا يا دعاء ده هلوم دعاء ده اتني كان في صفار سلينني انت هستر وسير يا يرد دعاء مير فيكينج ات صفار او تنس حديث نيش كان في صفار Så länge du inte håller på att säga, du vet när jag har gjort 3, 5 gånger, 10 gånger, jag har inte fått svar. Ja, och fortsätta göra dua. Man ska fortsätta. Subhanallah. Och profeten Sallam säger en annan hadith också. Att en persons dua besvaras så länge den inte inrymmer synd. Den har med synder att göra. Eller brytande av släktband eller påskyndande. Och då sahabas de sa, Allah sände du. Vad betyder påskyndande? De förstod inte just det här. Vad menar du påskyndande dua? Och då sa profeten Sallam, det är att en person säger vad då? Han säger jag gjorde dua, jag åkallade och jag gjorde dua, men jag såg inget svar. Och sen han förlorar hoppet och han slutar upp och göra dua. Han kanske gjorde dua om ett jobb en, två veckor sen. Han fick inte en khalas, jag slutar upp med att göra dua. Hans, det kan hända att han inte får svar. Man får heller inte göra dua för synd. Allah, du säger, Allah hjälp mig, jag vill öppna den här baren. Allah hjälp mig, ta det här lånet med ränta. Allah hjälp mig, och jag vill skjuta en person. Hjälp mig, hitta honom, jag vill döda honom. Nej, helt fel sätt att göra dua. Du ska inte göra dua som innehåller synd. Eller någonting som kan, du vet, Allah gör så att min mamma och pappa de försvinner från mitt liv eller liknande. Du bryter släktbanden, nej. Gör dua för dem. Allah vägled dem, Allah förlåt dem. Allah hjälp oss att stärka relationen och förbättra relationen mellan oss. Häng alla med? Det femte, det här var det fjärde va? Att inte stressa med svar. Det femte som jag sa. Det är att man tänker positivt om Allah subhanahu wa ta'ala. Det nämns i en hadith i Bukhari muslim. Att profeten sallallahu alaihi wasallam sa. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa att Allah sa. Nu jag ska testa er. När profeten sallallahu alaihi wasallam säger Allah sa. Vad kallas den hadisen? Ha. Hadith Qudsi. Hadith Qudsi. Profeten sallallahu alaihi wasallam säger att Allah säger. Jag är så som min tjänare tänker att jag är. Tro gott om Allah. Wallahi. Han är god. Han ger dig mer och mig mer. Och välsignar oss med mer än vad vi tjänar varje dag. Vi syndar hela tiden ändå. Allah, låt oss vara kvar. Är det inte så här, subhanallah. Allah, låt oss ändå fortsätta. Tänk er. Ibland vi är inte ens tacksamma. Allah, låt oss ändå få igen. Vi är försumliga. Allah, han har miljarder skapelser. Han glömmer inte en enda av dem. Vi har en skapare, vi glömmer honom. En enda skapare, vi glömmer bort honom. Vi glömmer han under flera timmar kanske på en dag. Man spelar spel, man syndar, man går ut. Ibland man är inte ens haram, men man kan göra någonting. Och man har glömt Allah. Därför när den här hadisen jag nämnt. Det finns en längre dua just nu. Den kallas hadisens suq. En hadis om en dua när du går in i en marknadsplats. Har ni hört det? Och den här duan, om du ser den, det är så här. 1 miljontals belöning. Alltså det är enormt. Så enorm belöning att lärda till och med sagt den här duan är inte autentisk.
فردني سو انورمي بلاني سو ان عنا حديث و ام مليون سندر بو ام مليون حسنات يت مكن من دون سم سير نيد استمر حديثا بدنا ما دون بركا ام بند في شوار ات varför du får så mycket belöning och stiger så mycket nivåer i paradiset och allt det är för att just när man går in i marknaden du vet Kista centrum Mall of Scandinavia tänker du på Allah man glömmer Allah du vet i marknaden affärer bio dit jag vill köpa grejer det är musik och du vet i Sverige det är lite tyst så där gå till en arab i arabvärlden i marknaden han säljer tuffa du hör inte ens adan du hör han står och skriker för han ser i sina miljoner högre än adan nästan sanningen i vissa han vet själv du bodde i Egypten i vissa ställen det är från mitt eget land ibland om du gick till vissa marknader de skriker så högt vad han än säljer han skriker. Är det inte så? Och tänk dig att komma in där och du minns Allah. Självklart ska du få sådana här benvarande. Så i alla fall, du ska tänka positivt om Allah. Nästa, det är att du ska vara fokuserad när du gör dua. Vad ska du vara när du gör dua? Fokuserad. Och medveten när du ropar på Allah, när du anropar Allah. Allahs profeten s.a.w. sa att du ska veta att Allah inte svarar en dua från ett okoncentrerat hjärta. Exempelvis du sitter och chattar och gör dua med en hand kanske sådär. Vad är det här? Bröder, visst man skrattar lite när jag gör så här. Men kolla hur vi gör dicker ibland. Spann. Kolla vem skriter vi spann? Jag är dicker eller kollar i mobilen eller pratar med någon annan samtidigt. Jag förstår inte vad jag gör. Säger man alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar på riktigt? Eller är det bara någonting samma med dua? Att man ska vara koncentrerad i sin dua. Och den här hadisen den är otagbar, den är hassan, den finns i Tirmidhi. Och sen en annan punkt, jättekort. Det är att man ska undvika att vara aggressiv i dua. Skrika till exempel. Allah, jag skriker. Nej. Allah hör det. Du ropar ut på ett fint sätt till Allah. Ibland du ber, även om du ber tyst, Allah hör dig. Du behöver inte skrika. Förstår ni? Att du är aggressiv i din dua. Nej. Varför det? Nej, men det är sant. Det här är etik och moral i dua. Allah säger i Koranen. Ja. Det finns ju folk som är i Skottsjön, han har varit med om ett katastrof, hans hus har runnit, alltså flygit ner under krig. Men han gråter du vet, han är mitt i en känslomässig grej, han kanske ropar ut Allah hjälp mig och liknande. Kanske han har en egen specifik hal, situation. Jag pratar du nu i Sverige, du ska gå och lägga dig, du ska göra dua. Du är lugn och ro. Allah subhanahu wa ta'ala säger, åh kalla er herre i det tysta med ödmjukt sitt. Lugn och ro. Han älskar inte de som går till överdrift. Och det här är ett bevis lärda använd just för att när du gör dua. Lugn. Exempel. Sen att någon är mitt i ett krig och han får skott och kulor emot sig och allting. Att han ska stå i lugn och ro. Det är en annan femma kanske för han. Hänger ni med? Och sista grejen. Det är att du ska försäkra dig som jag nämnde innan. Om att din mat och din dryck och din klädsel kommer från halal inkomst. Försök att få halal jobb och halal mat och halal dryck och halal inkomst. Som jag nämnde den här hadisen som ni har hört Arba Nawawi om den här personen som gör dua. Ja Rabbi, ja Rabbi. Wa mat'amu haram, wa mashrabu haram, wa malbasu haram. Allt det är hans mat och dryck, allting haram. Hur ska Allah då svara honom? Så det här var några av de punkter, förlåt jag drog ut lite på tiden, etik och moral. Om hur vi bör göra när vi gör dua, eller tänka på när vi gör dua. Imorgon, jag kanske, vad ska jag gå igenom imorgon? Sättet man gör dua på. Inshallah. Och sen det sista. Sen åker jag iväg. Bi'idhnillahi ta'ala. Så vad är grejerna snabbt genomgång? Jalla bismillah. Att vara uppriktig. Övertygad att Allah är en. Vem säger i mening? Typ bara. Tålamod. Inte stressa i sitt svar. Fokuserad. Inte koncentrerat hjärta. Vad jag gör dua. Och det händer många när de läser till och med Koran. Och jag läste, när jag gick igenom, det finns en bok som handlar om hur man beter sig med Koran. I förklaringen till boken, jag lyssnade till Sheikh Abdelazak, han berättade, många gör fel i det här, men han läser och han gespar och fortsätter läsa ayan. Nej, stanna! Om du ska läsa Kulwa,
Stanna. Qul huwallahu ahad. Efter. Och ni vet om det här. Ni har säkert hört någon, kanske själv har gjort det eller hört någon som gör så. När han läser Koran och han gäspar samtidigt. Ta runt, gäspa klart. Alltså håll för och gäspa klart. Håll in din gäspa om du kan. Men läs inte samtidigt som du gäspar. Var det något mer? Att tro gott om Allah. Ha? Att inte be om en synd till exempel. Ah. Vissa de kanske sen be till mig att jag ska släppa en ny låt så där, ja, det ska bli bra. Nej, nej. Det där vill jag inte dua för. Men sanningen. Sen försäkrade de att din mat och dryck och allt är halal. جزاكم الله خيرا برادر الله هند ميعا جزاكم الله خيرا وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم